Hej, hallå bloggen. Jag kände mig ganska slitet igår och sådär. Träffade några boys med soffa. Alltså, det var ju en kille som filmade mig. Men alltså, jag tog tag i hans mobil och fick bort videon. Alltså, det skulle ju varit lite skämmigt om jag skulle visa för hela Sverige. Alltså typ kändaste bloggerskan. Ja, tack. Kan inte alla bara sjunga den här sången? Kissy, kissy. Hans.blog.se då har blivit utsedd till en av 15 bästa bloggar i Sverige. Nej, är sant? Och han är med på den listan och att han kan bli utnämnd till, alltså så här, Sverige. Är det sant? Ja. Jag trodde inte han hade så många läsare. Nej, jo, nej, han... Igår hade han typ över 100 besökare. Alltså, unika. Det är det. Han har minst 60 år idag. Jag kollar inte på. Jag läser inte ibland. Okej, okay, ja, det var kul för han. När kommer jag dit? Vad gör jag på? Vi äntligen fin det att man måste kunna ha en fin blogg. Det är det. Eller, och att man är snygg. Vi har han. Så vi kämpar. Vi försöker bättre oss för det. Sen tänkte jag bara säga att håret det var helt tokigt igår. Och idag kommer jag bli ännu tokigare. Och vi ska parta järnet igen. Tänkte dricka lite. Ja, dricka lite grann när vi har ju. Alltså, har ju inte så mycket kvar från igår då, men får ta det som är kvar och köpa en gratis fylla så att säga. Tänker även också att vi ska åka ner till parken. Ska gå och powerwalka i våra nya skor och sådär. Och sen tänkte vi köpa lite nyttigt naturgodis på Ica. Jag hörde att de hade fått så här en jättenyttiga, bara en kalori godis. Så, det var väl det. Min far är bra, men vi kanske ska åka hem till Sofia sen också. Man vet ju aldrig vad hennes mamma och pappa säger, men jag hoppas att jag kommer dit. De hatar dig. Nej, alltså... ja, vad har jag mer att säga? Kommer kanske med en till video på logg i parken. Men ha det bra. Ni får det så bra, så ses vi sen. Puss.